Här står jag och filmar. Som vill jobba för en ökad framkomlighet i staden. Jag vill att det ska vara enklare och gå smidigare att ta sig tvärs genom staden. Snabbare och med färre stopp. En utveckling av pendeltågsförbindelser tvärs över staden tror jag är ett sätt att minska trycket ifrån biltrafiken och öka framkomligheten. Här ser vi lite av Bjursleds torg och i horisonten syns Älvsborgsbron och en del hus i Biskopsgården. Tack för din tid!